Fuck it, vi börjar. Jag börjar! Hej Dasher! Hej till er mitt luftskip. Jag det kapten här. Símun T! Nej, Captain! Fett sig det kvisk det är. T! Det är inte Janne. Jag tog mig smile. Fuck! Åh, sitt play! Du skopar en av Asher någon. Just I think right. Ice chairs mer än grej. Hey, droppa gränna. Droppa gränna! Nej! Nice! Känn nice att ta resten. Jag vet inte glömt jag säger S igen då till nej. Shut the fuck! God damn it, someone! Shut up! Oh shit, this band they're a nightmare. Nej, det är fantastiskt vilket då. Det syns skuffande because Topperback fettar You out. buy it. Limits with the engine och så. Alltså, vi fick upp build limit. Bränn! De försökte när vi... Baby burn. Burn, baby, burn! Baby burn, Jesus Christ! Burn, baby, Bränna bad, baby bad. Bränna bad, no bränna bad. Bränna bad. Bränna på inneböt, bränna med inneböt. Och i helvete. Wait, just det som jag alltid just. Nej, du fastar inte ut. Jag menar... Ge ut! Ja, då svimmer jag det minst då. Jag menar respekt. Oh shit, sorry, I couldn't. It's just a scarf. I'm so sorry, I didn't mean to. Skip. S as in skip. Yeah, it's just a space as in just space out of this replay. Okay, Gary. Budgie. Oh, jäkla bra, cool. Så on. Du kan inte bra, det är cool. Gary, är det kapten nu? Resten så tänkte tjej. Alltså, hvis jag ska ha det, ska inte. You'll get a slap. Jag helt har skatt i all fjärs. Burn up baby burn. Annars det som vi har präckt var sista spel till att är så powerful att det bara jag ska träppa med till Vi har holy grenades. Jag masterball lately. Till masterball till nu kan. Yeah. Oh dear. Hey, presents! Oh. Presents. Du är the true golfer med the false shepherd Esbern. But you're the false golfer. Jag vet inte om det är The true gamer. True gamer. Jag kan se pro med det är. So what är obviously the false pigeon herd? I am... Levi hade the true shepherd, hade the false unga herd. Om man alltid tror det. Ja, men de konkurrerar det ofta skarpt, Levi. Ja, vad ska jag? Om man Men fick det att är som om man kan leva. Check sky. Fuck, Omma! Nej, du träpp mig! I told you, man. Omma är min. Omma. How am I supposed to fix this? Vi bara sia dropping Blixen. Jag sagt tjack och Esbern. Så först jag hål och så sätter jag den. Och så morgon. Men är gräsen ju inte. Yeah, that's Ja, men så köpte den här fram. Quite the pickle I'm in here. Get the pickles. Det var skan. Levi, nej, Esbern, du är så en grind till en pickle. Ja. Okej, heter min grej. Det är min grej. Wow! Och då släpper vi vera. Jag skojar, men heter min grej. Alltså, jag minns jag bjöd om mina grejer. This will be remembered. Yeah. Sätt upp jag. Remember this. I'll write this in my book of grudges. Book of Grudges! Vad är det här för något? Regards. Jag tycker som älskar vi Warhammer då. Det är book of grudges. Vad är det också vid dvärgar, ne? Det är dvärgar. Allt du gör för närmare en dvärg beskriver jag så här.
Och den bogen hon för attarlig. Alltså hon för attarlig. Så hon går i arv. Som länge upp den hade det så. Ja. Okej, nappen kan jag han show den och spann skjuter show nu för. Dreper en annan side. Símun dominerar honom. Símun är så läckra. Símun är så en true gamer. Hashtag true gamer. Ja, jag minns att vi fann där pro gamer i Animal Crossing. Det var så fucking gott. Så gott. Så gott. Levi sa officiella titel i Animal Crossing är pro gamer. Det kunde ju bättre. Helt man kan vara true gamer. Därför är det. Oh my god, vi står finna det. Jag man lika att betala att lämna debt till look så det är lookings pet. Oh fuck, jag måste göra det. Ja, jag tror faktiskt att jag är igång med Gengar. Oh my god, kan inte göra det? Oh shit! Göra det! Det ser ut som mitt crew kommer ur ship och lever att torna sig. True. Men och jag vi tar eller fängsla Silverfox hade. Ja. Please thank God. Ett jävla. Okay. I also bought a task. A task shoulder, okay? Even day will go. Inte ger bara Esbern chans. Bara taskiga på. Bara taskiga på task. Tid, vi må välja Tornachakon. Jamar, fuck you. Det står inte. Du kan just shoulder framför torn. Wait, är det att du ska sända true water powers? Ja, men Fiskar har det här. Ja, det var inte om mer än en false shepherd. Esbern du. Nej. Jag hoppas ju att du fick laser sight, att du brukade laser sight på sig. Men man kan man inte. Jo, man kan. Ska bara trycka på prata. Tryck på. Ja, laser sight säger till jag färdig över till det var inte skärmen igen, men ja. Är det ju vad ska du? Ja, jag vet inte hur du gör det. Ja. Är det vad ska du? Alltså, jag älskar hur så consistently du kicksar jag säger nästan. Oh. Yeah, welcome to our world, kid. Welcome to my world. Kid. Jag vet Levi Esbern. Símunspel. Betjäna versus Spän. Ship. Captain of the Ship. Är Styrmauer? Jag kanske vill ha Ja, vet Lite. Jag bara kolla på Anna. Fucking siege. Hur kicksar du alltså dick på det så fucking consistent. Så dick var det just mest damage on the shoulder. On the shoulder. Det mattar som vapen att du ställde. Det är vapnet. Jag har så vapnet som alltid kan kicksa mig. Fuck! Du skämmes va? Jag har sen Vi såg det bara nu! Skämmes bara, jag tar sånt om! Okej, Esbern. Ja. Battle of the Fates. Lägga sig om och när vi inte dice kicksar. Nej. Battle of the Fates. Title är där. Get the fuck? Siege of Vagina Tower. Jantar. Kallt. Så. Fire. Men det dick för jag gör det för med allt. Det kommer. Nej. Du inte tas där för tunkar. Det kan What the fuck? det kan inte det är. Det för gör det kommer bara. We want food. Kan jag spela masterball här inne? Du. That's shit about. Det är nog rätt ner just nu. Fall back to the ship. Yeah. To the ship! To the ship, to the ship. Compacts from heaven. Your turn. Dropping Blixen. Okej. Så Levis iconic thing är att det här torgen är måste jag på första luftskipet. Det har gått det. Det har varit några där till luftskip. Här var tid. Tid har stickat tänka. Subject. Esbern engineer. Jag såg om vad göra ett liv i akkurat CFT's characters. Gert alltså.
Men det är Christmas A special. token of just how much I like you. Den gör. Oh! Okej. Dude! Nice! Alltid tar man fair för att rymma, right? You went all limp. Oh my god. No one escapes. Alltså var en dickbit det gör inte. Alltså, yeah. Förlejas det. Det var smooth. Next. Wow. Smooth sailing! Men aktivitet är att du kanske överföra Nästa missiler, fyr you är det rätta fyr, right? Så. Ja, det är gott hvis du siktar. Hvis du siktar efter... Perfekt i mitten. Hvis du siktar ett kjolden så vet jag det var gott. Ja, faktiskt. Ja. Ja, men så är det golf. Uh-oh. Esbern så special. Oh. Tjuski! Tack för telefonbild. Ah! Nej, så är det inte så. Jag tog inte på, inte på innan. Jag skrev Esbern. Inte det där. Varsågod. Inte känns det långt. Jo. Åh, hoppa. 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 Ja. Jag alltid blir mer sen med tattar i. Okej, kan jag stoppa helt istället. Kört upp efter. A token of just how much I like No! Eller kosse. Vad vackert. Jag hade mätt in det på jantar. Ja. Ja. 3 fish. Fredrika. Okej. Yes! You have one job. One job. One more job. Vinteren. Nice. Mars där har vi kör Jag spelar på suga och älter. Suga, eldur och så kan man få det. Ja, men för det. Skillnader, kaska. Öktbörsvann. Nej, Vad är det man glömmer? Är det för... Är det nice att sikta så redan inte emot? Precis rätt så. No! I felt a breeze. Du siktar efter sig du Klas? Var det padden? Nej. Jag var inte igång. Jag var inte igång. Jag är säkert spela skulle sikta långt. Det är viktigt. Jag vet inte hur kvaliteten är vid det här hitchet. Det är ingen vitt. Nej! No! Ja. Levi för en armaträd! Tvär till vitt. It is now mine. Símun så fucking hero. Alltså bot whatever. Ja, men nu är det bara en varm att det är så. Ja. Det spurningen hur vi gör detta. Falsk. Ah nej. Fend off the intruders. Arr! Arr. The flying German. Vi fuck inte, ja. Nej, vi vet att... Hur tyskar det? Tia, the flying Dutchman, det är tjetchi. Men vi vill inte... Vi vill... Sört, Okej, Pia. Hvis det kommer jag att Drätsch är han härifrån. Ja, men bara inte Ja, så det är sluta. Och just när och sikta ner den är alltså sån offshore där. Au! Och då först oj. Alltså fuck it. Nej, wait, det håller. You went all limp. Det var skall. Kommer jag skola till Joker. Bara bröd listen till. Och gör det tursk. Ja, sen för Dutchman så är det German. Ja. Wait, det är inte tänkt gå. Flying Dutchman, typ think. Jag vet Dutchman, German. Så slutar på att det är Pennsylvanian Dutchman. Och Símun nu Símun är Det är tyskar. kind of fucking lover near. Det var man Faktiskt faktiskt. English där men någon nice men. Ja. Símun, Ja? it's the old body. It's still at the Sahaj. Fire the cannons at the people, Fire the cannons at the people. fire the cannons at the people early in the morning. So it's good. Everybody fears the captain. Everybody wants to give him money. Everybody fears the captain. Give me some the blue. Bäst köpa soket Ronan, Jesus. Nej. Bruk airstrike. Nej, köp bazooka. Bazooka! Oh, wait, here did I light knapp, ja? Kanske.
Alltså, vad är det för Kan du planer det? Ja! Vad är planer det där? Så Levi var bara common enemy. Ge bara fiskar. Wait, plan, du trying to suck out the fine Yeah. German? Yeah. Move away! Oh, come on! Men du försöker... Sådär. Det är bara att ligga väl. När får jag spela Pirates Vikings Knights? Det är faktiskt raskig. Honka du. Gott vi tog till till mig. Är det akligt helt när vi? Jag hade gräva på jök ner det. Problemet är att det är shit, så... Det är inte snyggt. Det var local, det var där. Nej, men jag är som downloada. Jag är inte downloada. Snyggt är det? Ja, ja. Passar. Jag är inte snyggt det. Jag tror man säger något annat. Downloada! Don't do it! Så vad? Ha? I solvad. Det är bara stål bara. Peter. Ska jag... Det är riktigt fint till vad jag är. Oh. Men allt go ting må jag dock till. Look, compacts from heaven. Bättre Esbern. One more time. Du No, kunde... mind strike. Du kunde driva igen. Vi är det... Vi är inte så mycket mot det fucking Símun. Vad händer? Ice the Hairspray. plants. Vi är Levi min biggest ally. Du är dig ju. Jag vill inte göra det. Nej! Det var död! Nej. Oh shit! Jag vet inte vad det är! Ah, Du har my skott! curiosity is killing me! Yes. It is killing you. Jag hoppas du dodged that i. Okej. Girder! Akta dig, bror. Vad är Gerder? The Garden. Ja. Garden. Ja. Vad så Oh vad? shit, kanonkruts. Yes! Wow! The captain is still large. Captain rätt. Ja, ankar nog. Ja, grejen. Okej. Jag tror vi är någon snälla till spel. Hotstanker. Så, nu är det också Alliance för brottnarast. Nu är spelet jämna. Inte bara brottna, men spiltra och sånt där. Det är färdigt med vinner att man aldrig. The Alliance will break. Oh no. Oh no. Not the master ball. No! You gotta go out with style. Oh god. No. Alliance? What is an alliance? Ja, ja. Det är en alliance. Team Supreme Hose vunnit nu. Supreme Hose. Vet du visst vi om det, Esbern? Nej, vad ni hade just. Ja, ja. Ska jag på ett av 15 spelet? Känns vi kan inte Ja, kan. det var det. Ja. Fucking borta över mig. God have we? Yeah. Oh ja, det har stått bäst i showen. Kan du inte göra det här? No! Esbern, säger den. Ja, jag har alltid ta härskant. Det förs rätt. Jag får snart blockera det här. Och så finner jag att jag kan säga det vid. Vad säger du vid? Hinner vi. Please. Han för er allt nu. Och i sista sekunden. Sista sekunden. Kom nu! I bush give thy day, Esbern. You are no true shepherd. I bör nog inte give thy day. I felt a breeze. Ja, jag menar att det är så gott. Okej. Batteries left. Att det är 2 så point då. konsistently vanligt. Åh. Oj! Blow him! Blow him! Blow him! Det är, ja, jag kör plugg alla vatten. Var så good? Blow him away! Blowjob, blowjob, blowjob. That's Blow what's job gonna away! Blow job a grinen, tra-la-la-la-la. Blow job a grinen. Var kan jag inte vinna eller? Hade du skulle vara bra. Men YOLO, right?
Jävlar. Alltså... Ah. Kunde är inte tidigt på Jeff back och rätta på. Nej, Jag brukar menar det är som faktiskt är klar Ricka. Men heter det sen stort lite. Man hade inte väl. Banna väl att det. Vad är det också? Ja, Klick. Ja, nu är det grej. Ja, det är mycket. slow job bakgrund. Intervention of station. I felt a breeze. Ja, jag vet Ah, inte. the Oh, there were breeze. batteries left. Okej, vintern. Ja, okej. Kanske. Kanske. Går det klar? Jag vet inte just det. Hairspray. Nej, kanske för Jackson. Okej, så vi kör 2 teams. Så Team Vagina Tower och Team Flying German. Oh dear. Forever Aquarium. Obviously, every Vagina Tower. Ja, jag är henne. Jag vill haft Esbern till, jag vill alltid det här löjligt som blir att det på en annan. Det är väl... Wait. Men... Baby! Ja, klart jag det. Det är inte mer. Nå, men Do we it. had a good run. Home run! Ho ho! Oh. Så borde det upp i Oman näst. Jag got her! Det är Hoppar pro gamers.